Det här är unika bilder från 1990 när 47 saudiska kvinnor demonstrerade för rätten att få köra bil. Här stoppas de. Bildemonstrationen är fortfarande central för oppositionen i Saudiarabien. Och fortfarande är det bara männen som får sitta bakom ratten. Så det är inte frågan egentligen om körkort eller inte, utan om att kunna komma till jobb och en utbildning. Och det kan inte saudiska kvinnor utan hjälp av en man. Mannen i framsätet är vår övervakare från informationsministeriet. Han kontrollerar vad vi gör och nu skriver han upp att vi ska träffa Hatun Al-Fassi, navet i det kvinnliga oppositionsrörelsen. De flesta oppositionella här är välutbildade från välbeställda familjer, för de är de enda som har råd till protest. Kvinnornas vapen är pennan och kunskap. Sen början av 90-talet har hennes nätverk skrivit artiklar och rapporter för att uppmärksamma kvinnornas sorgliga situation, men också om korruption. It was about Jeddah's floods. The speaker was is a scientist in geomorphology, and she was giving us were you aware of Jeddah floods? 130 died. Pengarna som avsatts till att bygga avloppssystem för att undvika det här har försvunnit in i korruptionens svarta hål. All aspects of corruption were involved there, and many ministries and administrations were also involved, including juristic. Yes. Mannen som är satt att bevaka oss avbryter intervjun hela tiden. Hatun är bannlyst och ska egentligen inte sprida sina åsikter. I'm still banned from teaching. You cannot teach. Yes. Which means? Which means I don't teach. Why are not you are not allowed to teach? I wasn't given any reason. How did it happen? It's been now 10 years. Som kvinna har hon ingen röst alls. Hon blir aldrig myndig. Förtrycket har ibland osynliga ansikten och det är omöjligt att få besked om anklagelse och vem som anklagar. Nobody gives me an answer to who it is specifically. They just keep on saying, yeah, there is this secret file. There are these secret orders that are related to you that nobody can open or know and you can't have a look at. So I don't know really. I just guess that it is one of the intelligence ministries. På dyraste gatan hittar vi ännu ett starkt namn i medborgarrättsrörelsen. En man som suttit i fängelse för sitt engagemang. Och förutom att skriva artiklar och rapporter beskriver han ännu ett vapen. Now we find per week a demonstration or violence or so this created by the internet. Själv riktar Al-Qassim udden mot den religiösa elit som han är, eller i alla fall har varit, en del av. Han är före detta sharia-domare och därmed kunnig i islams regler. Han invänder mot att religionen utnyttjas i politiken. The royal family, they use the religion to keep the power, and there is an interest for the political to use the religion according his interest. Att konservativa religiösa krafter styrt och kräver lydnad av folket. The extremists said the important is to keep in this and this issues according our opinion, but you have to be silent about the public interest, you have to be silent about the public money, you have to be silent about the corruption. Och han invänder mot wahhabisternas oresonligt hårda straff, liksom mot den religiösa polisens väktande av moralen som låser in kvinnorna. They have to reform their law and their behavior. Enligt Amnesty Internationals årliga rapport ligger Saudiarabien bland de värsta länderna i världen när det gäller att döma till döden. Detta är en av avrättningsplatserna, torget utanför stora moskén i Riyadh, på fredagar. One of the main questions that is related to execution is legal rights. We have problem with law. Rule of law does not exist as it should be, if I want to say it mildly. Okay?
problems with the juristics system is very inherent in our society, specifically because our laws are not codified. When it comes to women, it's even more serious. So the problem is the system of the Sharia system. Sharia system is not codified. No. And so they that's haven't a problem. Codified. Yes. Yeah, of course it's a problem because all rules are based on the judgment of the personal judgment of a judge. So you are just under the mercy of the good mood of a judge, you see. Själv är hon ett levande exempel på hur regimen kväser och kväver de som vågar öppna munnen. Utestängningen av Hatun är hårt förtryck, men stoppar henne ändå inte. I do my own research. I take my laptop every day. I just show them my face. I'm sure that the aim was that I get bored and resign. But you don't seem to be bored. I am extremely. I mean depression or I every day or every week I would come back depressed. Denna regimen tillsatte guiden knackar på dörren. Efteråt sitter han helt öppet för oss och antecknar var vi varit, vad vi gjort och om vad, för vidarebefordran till ministeriet.